kväll allesammans och välkomna till ett härligt avsnitt av podcasten Magiska godnattsagor. Podden där vi berättar godnattsagor för barn och barnsliga vuxna såklart. Ja, och sagorna är inte vilka som helst, utan de är baserade på våra lyssnares önskemål. Ja, alltså ni. Ja, jag heter Niklas och idag har vi vår goda vän Aida med oss här i studion. Precis som vanligt. Ja, och jag är också här såklart. Och Tobias är mitt namn. Hej på er alla! Hej på er! Det är så roligt att få vara med igen. Jag har verkligen längtat efter att få träffa er och höra era fantastiska historier. Ja, och vi har ju längtat efter dig också, Aida. Men låt oss inte spendera för mycket tid på småprat nu. Ikväll har vi nämligen ett spännande faktaämne att lära oss mer om. Åh, vänta lite. Jag tror det är min gamla vän Kai som ringer. Hej Kai. Vad roligt att höra från dig. Jag förstår att du ringer för att höra vad vi pysslar med ikväll. Precis, Aida. Jag hörde att ni skulle prata om något superspännande faktaämne ikväll. Får jag också vara med och lyssna? Självklart, Kai. Vi ska faktiskt prata om just telefoner. Jag tänkte att du kanske vill vara med och lyssna också. Åh, telefoner. Det är verkligen en av mina favoritsaker. Jag och Aida pratar i telefon nästa varje dag. Ja, men vad bra, Kai. Då får du också vara med och lyssna såklart. Aida, skulle inte du kunna ta och skriva ut kvällens faktaämne? Absolut. Här kommer lite fakta till er. Tack så mycket, Aida. Ja, spetsa öronen, för nu kommer kvällens fakta om telefoner. En telefon är en apparat som låter två eller flera människor prata med varandra över långa avstånd. När du pratar i telefon kan din röst resa över städer, länder, ja, till och med över hav. Det är som magi fast med teknik istället. I en traditionell telefon omvandlas ljud till en elektrisk signal. Denna signal skickas över kablar eller andra kommunikationskanaler och omvandlas sedan tillbaka till ljud i den andra telefonen. Så när du pratar i telefonen reser din röst som en elektrisk superhjälte genom kablar för att nå den du ska prata med. Telefonen uppfanns på 1800-talet av en man som hette Alexander Graham Bell. Han var egentligen inte ute efter att uppfinna telefonen, utan han ville hjälpa döva människor att höra bättre. Men en dag så råkade han upptäcka att ljudet kunde skickas genom elektroniska trådar. Och då så fick han idén till just telefonen. Telefonen har också påverkat hur människor lär sig nya saker. Med telefonen så kan man ringa till någon som vet mer om ett ämne och ställa frågor. Eller så kan man söka efter information på internet med sin smarta telefon. Man kan ju till exempel lära sig om djur och länder, språk, historia och mycket mer. Ja, telefonen är ett bra verktyg att ha för att utveckla sin kunskap och nyfikenhet. Idag så har de flesta vuxna människor en smartphone, som är en telefon som kan göra mycket mer än att bara ringa. En smartphone är som en liten dator som man kan ha i fickan. Man kan till exempel spela spel, lyssna på musik, ta bilder, surfa på internet och skicka meddelanden till sina vänner. Smartphones blev populära på 2000-talet, men den första smartphonen kom faktiskt redan 1992. Den hette Simon och hade en pekskärm, en kalender, en anteckningsbok och fax. Wow, ja, vad intressant att den hade en fax till och med, det visste jag inte. Nej, helt otroligt. Kommer du ihåg när man var små att man kunde bygga sådana här burktelefoner? Vet du vad det är för något? Ja, just det. Man tar väl en sån här toalettpappersrulle, va? Och ett snöre. Eller en konservburk. Just det. Och så sätter man en liten ståltråd emellan. Ja. Kan man ha den i sitt rum och så tar man ståltråd till ett annat rum så kan man prata där. Kanske man kan fråga någon vuxen och hjälpa att bygga en burktelefon. Ja, bra tips Niklas. Ja, telefoner är ju något som vi alla använder nästan varje dag. Ja, utan att man tänker liksom på arbetet som ligger bakom. Precis. Det är en fantastisk uppfinning som har förändrat hela vårt sätt att kommunicera. Men nu, mina vänner, är det dags för kvällens saga. Åh, en saga.
Jag skulle älska att få lyssna på den också. Givetvis får du det, Kai. Dagens saga har önskats av vår grymma lyssnare Hedda, som är 5 år och bor i Johanneshov. Vi tar och lyssnar på vad Hedda ville höra för saga. Hej, jag heter Hedda och jag är 5 år. Och jag önskar en historia om varje kväll. Så börjar kossorna gå hur som helst i sin hage. Och tack, de fick ögon och åkte hur som helst. Åh, vad spännande. Tack Hedda för din önskan. Jag ska genast skriva ut den. Oj, vad du skriver ut snabbt, Aida. Du är riktigt duktig på det där. Ja, det är hon verkligen. Nu så ska vi få njuta av kvällens saga. Och den heter Den tokiga kvällen på Solgläntans bondgård. Det var en vacker sommardag på Solgläntans bondgård. Solen sken varmt och fåglarna kvittrade glatt i träden. Korna Beta, Blenda och Bella betade fridfullt på ängen. Deras bjällror klingade melodiskt i den ljumma sommarbrisen. Bonden Gösta, en glad och lite fumlig man med ett ständigt leende på läpparna, höll på att laga traktorn som hade krånglat lite på sistone. Han muttrade och svor lite för sig själv medan han försökte få ordning på den krånglande motorn. Plötsligt, när kvällen kom och skuggorna blev långa över fälten, hände det något alldeles märkligt. Korna, som vanligtvis var lugna och stillsamma på kvällen, började bete sig helt tokigt. De sprang runt i cirklar, hoppade över varandra och råmade högt. Nästan som om de försökte sjunga en oharmonisk sång. Traktorn som Gösta precis hade lagat fick plötsligt ögon. Ja, du hörde rätt. Ögon. Och började rulla iväg på egen hand, vinglande fram och tillbaka över åken som en berusad sjöman. Gösta, förvånad och lite rädd, sprang ut för att se vad det var som stod på. Han ropade till korna och försökte fånga traktorn, men det var omöjligt. Korna var som förbytta och traktorn var lika oberäknelig som en vild mustang. Till slut, utmattad och frustrerad, gav Gösta upp och gick tillbaka till gården. Han satte sig på trappan och kliade sig fundersamt i huvudet. Vad i hela friden var det som hände? Var det något fel på vattnet? Har de ätit något giftigt? Eller var det månen som påverkade dem? Han bestämde sig för att ge korna lugnande piller för att få dem att sova. Men när Gösta kom till laggården med pillren i handen upptäckte han att han hade tagit fel burk. Istället för lugnande piller hade han tagit fram en burk med halstabletter. Nåja, tänkte han. Kanske kan det lugna dem ändå. Han gav korna halstabletterna, en till varje. Men det hade inte den effekt som han hade hoppats på. Istället för att bli lugna blev korna ännu mer uppspelta. De sprang runt ännu fortare, råmade ännu högre och hoppade nu så högt att de nästan nådde taket i laggården. Det var som en scen ur en galen cirkusföreställning. Mitt i allt kaos kom Gösta på en galen idé. Han hade beställt ett par vingar från internet några dagar tidigare. Vingar som han hade tänkt använda för att flyga runt på gården och se till sina ägor från ovan. Kanske, tänkte han, kunde han använda vingarna för att fånga traktorn och lugna ner korna. Han sprang till huset, hämtade vingarna och satte på sig dem. Med ett par kraftfulla hopp lyfte han från marken och flög ut över åken. Men Gösta hade inte läst instruktionerna ordentligt och hade ingen aning om hur man stannade vingarna.
Han flög rakt fram, allt snabbare och snabbare, som en okontrollerad raket. Till slut så kraschade han rakt in i ett stort träd med en duns. Han ramlade ner på marken, omtöcknad och med en smärta i ryggen. Aj, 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 stönade han. Kanske inte den bästa idén. Kona, som hade sett allt detta med stora, förvånade ögon, sprang fram till Justa för att se om han var skadad. Men när de kom nära så snubblade Justa till och tappade sina kalsonger. Röd i ansiktet sprang han bakom en buske för att skyla sig. Kona, som inte förstod vad som hände, skrattade och råmade glatt innan de sprang tillbaka till laggården. Justa, nedslagen och med en trasig vinge, gick tillbaka till gården. Han hade haft en minst sagt ovanlig dag. Men en sak var säker. Han skulle aldrig glömma den tokiga kvällen på Solgläntans bondgård. När Justa kom in i huset såg han att det var en lapp på köksbordet. Det var från hans granne, Maja. Hon hade sett allt kaos från sitt fönster och skrev att hon gärna hjälpte till att ta hand om korna och traktorn. Justa log. Han visste att han kunde räkna med Maja. Nästa dag, med Majas hjälp, fick Justa ordning på allt. Traktorn parkerades ordentligt. Korna fick sitt vanliga foder och Justa stoppade undan sina vingar. Åtminstone tills han har lärt sig hur man använder dem ordentligt. Han lärde sig en viktig läxa den dagen. Att det inte alltid är en bra idé att ha för bråttom med nya idéer. Och det är tur att man har goda grannar som kan hjälpa till när precis allting går fel. Ja, vad tyckte ni? Var inte det där en underbar saga? Hoppas att du gillade den, Hedda. Ja, det var faktiskt en riktigt liten galen äventyrshistoria. Ja, jag kände mig nästan som ett av djuren där ute på gården som sprang runt och runt. Det var verkligen en härlig saga. Jag är så tacksam att vi fick ta del av Heddas önskan. Åh, vad jag önskar att jag också kunde ha varit där och sett allt det där kaos. Tänk vad en tokig kväll det verkar ha blivit på Solgläntans bondgård. Ja, det var verkligen en underbar saga. Tack för att du lyssnade med oss, Kai. Ja, precis. Och nu, mina vänner, är det dags att säga godnatt faktiskt. Tack för att ni lyssnade på ännu ett magiskt avsnitt av Magiska godnattsagor. Ja, tack allihopa. Sov gott och dröm sött om kossor, traktorer och allt annat som ni tycker är kul. Vi hörs snart igen. God natt. Ha en underbar kväll.